Här inne på kansliet, här har vi det senaste nyförvärvet här. Här sitter Edgar och läser kurskompendieboken. Och det är viktigt ändå att fånga dem i ung ålder så att de kan hjälpa oss där. Ja, jag ser här att det är buggfördjupning du är inne på direkt här, ja. Ja, det gäller att sikta högt redan från början. Vad säger du om vänstersnurr? Tycker du att det fungerar bra? Ingen kommentar, förstår jag. Men en sak är säker i alla fall. I Linköpings sportlandsklubb, vi har åtminstone det bäst smakande kompendiet.